1333 eller 1327 funktionen y är lika med, så har vi y är lika med 6x sutter här med x upp till 2. Så ska vi leta efter de frågorna. Har kurvan en maximi eller minimipunkt? Så här har vi a. Här. A är hela tiden är bredvid x upp till 2. Så a har vi negativ 1 just nu. Det vill säga a är mindre än 0. Så det ser ut så. Så då har vi maximi. Punkt. B. Säger B. Bestäm kurvans nollställe genom att lösa ekvationen 6x subtraherar med x upp till 2 är lika med 0. Så har vi x som gemensam faktor, så har vi 6 subtraherar med x är lika med 0. Så har vi x sub 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med 6. Om ni löser den här 6. 6 minus 6 är 0. Så blir det x sub 2 är lika med 6. Så har vi 0 ställe som är 0 och 6. C. Ser C. Ange kurvans symmetrilinje. Så har vi x är lika med. Vi har negativ p dividerar med 2, men vi har 6x subtraherar med x upp till 2 är lika med 0. Den här måste bli positiv, så om vi multiplicerar allting med negativ 1 så får vi x upp till 2 subtraherar med 6x är lika med 0. Det vill säga vi har negativ, det här blir nu negativ 6 dividerar med 2 och då har vi 3. Så symmetrilinje är x är lika med 3. D. Säger D. Bestäm koordinaterna för kurvans vändpunkt. Så har vi 3. Och sen den andra får vi genom att y är lika med 6 multiplicerar med 3. Subtraherar med 3 upp till 2. Så har vi 18, så tar vi 9, är lika med 9. Så maximipunkt är positiv 9, 3 och 9. I vilken punkt sker kurvan x-axeln? Så har vi när x är lika med 0, så hittar vi y är lika med 0. Så när x är lika med 0 här, y är lika med 0. Så har vi, eller c är lika med 0 också. Så här är skär i axeln. Och sen f nu då, som är lite svårast kanske för er som inte är van att skissa med hand. Så jag skulle ha y, x och y. Jag skulle använda den. Och jag skulle ha åtminstone 5 i alla fall, jag. 2, 3, 4. 0 är det första som jag skulle ha. Och det är 0. Och sen positiv 1, negativ 1. Så att jag har båda. Och sen 2 och negativ 2. Jag skulle kunna tänka. Och då har jag 0 och 0. Jag har en till punkt där redan. Och jag har 3 och 9 till och med. Vad bra. Okay. Då har jag, när x är 0, x är 1 menar jag, så har vi, här nu då, så har vi 6 multiplicerar med, så tar vi x upp till 2, 1 upp till 2, så 6 minus 1 är det 5. Här, 6 multiplicerar med negativ 1. Subtraherar med negativ 1 upp till 2. Så har vi, den här är 6. Negativ 6, negativ minus 1 är en negativ 7. Och 2. 6 subtraherar med 2. Dividerar med, subtraherar. 6 multiplicerar med 2.
Så 3 med 2 upphöjt till 2, så har vi 12 eller 8. Hoppas att den funkar. Så 6 multiplicerar med negativ 2 och sen minus negativ 2 i kvadrat. Så har vi 12 minus 4 minus 16. Sen har vi den. Ska vi skissa den då? Vi provar om vi kunde skissa den. Här är min. Jag kunna ta en ny fönster. Oops. Vi ska bara ska vi se om vi kan hitta den. 3 och 9. Oj, det är lite lång. 3 och 9. Hitta en punkt där. 3 och 9 där. Så, sen 0 och 0. Den skulle gå igenom den också. Och sen vi har, just det, vi har också nollställe. Här nollställe som är 6 och 0 också. Ska vi se om vi kan hitta det. 6 och 0. Oj, förlåt för det. 6 och 0. Så här nu då. Och den där största som ni kan se redan. Det skulle se ut så. 1 och 5 om ni vill. 1 och 5 finns också där. Och negativ 1 och negativ 7. Det var konstigt. Det här är ju. Aha. Sen negativ 1 och negativ 7, där nära redan. Men om vi tittar på 2. 2 och 8 där då. Så. Så ni kan se kanske redan här. Om vi har 4. Där kanske. Därför det här är vår symmetrilinje. Och där är vårt. Så har vi, ungefär har vi gjort det redan.